dem som blir vårt första uppdrag. Jag har haft väldigt mycket roliga drömmar genom åren och jag har haft förmånen att få förverkliga många av dem. Och en dröm jag har haft under många, många år, det har varit att skapa en såpa. Och den har gått i uppfyllelse med råge. Tess, var är Stephanie? Var är Stephanie? Var är Stephanie? Hon är nog här när som helst. Har det hänt något eller? Just nu så ska vi spela in säsong 3 och 4 av Lyckoviken. Och i förra omgången så fick jag en liten roll, en liten cameo som man kallar det. Kära morbror Östen, du har ju skålat för mig på mina 3 bröllop. Jag har ju gjort så det. Så jag är ju väldigt glad att äntligen få en chans att skåla för dig och din vackra Ingrid. Grattis, skål! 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 Skål. Och det har faktiskt fått den här gången också, så att jag pluggar repliker för fullt. Det här är så häftigt! Alltså det här är så stort. Ja. Det ser ut som ett litet miniatyrland samtidigt. Polisstationen. Och då sitter Louise här. Du vet att jag vill trycka på alla knappar. Och ja, men se tryck liksom inte på några knappar. Gud! Sättet som jag jobbar med serien är att jag är skapare av karaktärerna, miljön och de stora huvuddragen i dramaturgin. Men jag skriver ju inte manus, utan då har vi ett writers room där vi tillsammans med manusförfattare mejslar ut lite mer i detalj vad som ska hända. Och sen är det professionella manusförfattare som skriver manusen. Och den här är så cool. Mm. Okej, hur lägger vi till? Ja, först och främst är det bekräftat att det är Madeleine Karlqvist. Hon erkänner att hon körde på Madeleine. Men hon nämner ingenting om fiskelinan eller strypningen. Jag har så svårt att ta in det här. Jag har så vansinnigt svårt att ta in det här. Sitta och hitta på någonting och så plötsligt jobbar 120 pers med det. Mm. Plus det sitter riktiga grejer överallt. Och jag blir också så fascinerad. Så alla de här pappren måste ju så här tagits fram, valts ut, lagts hit. Jag tycker det är superfascinerande. Jag kan inte låta bli snoka heller. Det känns som att jag snokar någons papper på en polisstation på riktigt. Det där är hemligstämplat. Polisstationer är en miljö som jag faktiskt känner mig väldigt bekväm i. Jag har ju tillbringat en stor del av min tid i huvudet. Inte så mycket fysiskt, men psykiskt har jag tillbringat en väldigt stor del av min tid på polisstationer. Det är direktlinje till det. Direktlinje till dig, ja. Faktiskt. Till mig, för vad bra. Det är så sjukt hur man har fått till det här. Så alla detaljer, alla papper som sitter uppe, eller polislogger. Det är så bisarrt att allt det här är fejk. De här, är de riktiga? Men ta riktiga. Inte på men förlåt. Saker. Gud, det är som en bebis med sig. Kom nu. Måste du känna på saker? Gud, supig. Nej, kom tillbaks. Kolla här, han... På riktigt. Ja. Vi känner ju båda Danne nu. Fråga vem som känner Danne bäst. Vågar nog hävda att det är jag. Det är ändå jag som är liksom gud för Danne. Det är ändå jag som styr Danne. Jag märker det eftersom jag har bestämt hur jag Danne ska vara. Jag kan göra vad jag vill med Danne. Och så kommer man till sida 33 i det här manuset och ser man så här. Men vad fan? Martin Stenmark spelar ju Danne som är rörmokare. Och han är väldigt omtyckt i rollen. Men vad fan händer här? Va? Han är lite duschig. Alltså, som författare så får man ju alltid stå till svar för sitt manus. Och ibland är de ju lite skeptiska till vad vi hittar på. Det här kan ju ta en halv film. Ja, ja, men det är en såpa. Och då, det är liksom men, då time is money. Då tycker du att den här, på den här minuten ska han vandra från ilska, ja. Kanske slåss, bli lite fundersam och sen nästan lite gråtig och uppgiven. Det ska bli jättespännande att se hur du hanterar det här. Det här har vi pratat 2 sidor. Det är lite att bita i. Ja. Det är lite att bita i. Du, det är inte jävla mello längre. Nej, nu det här är bara 3 minuter. Jag borde ju vara van vid korta grejer. Lycka till! Ja, men jag tackar för alla råd och sådär. En bra såpa för mig innehåller extra allt. Och det ska vara hämnd, otrohet, girighet, svek, passion. Ingenting får vara lite halvjummet sådär, utan det ska vara för mycket helt enkelt. Jag heter Lisa och jag är kostymör i den här produktionen. Och här har vi Camilla i kjol. Som jag vill hjälpa att knäppa här bak.
Se här. Nu har jag med lite hjälp förvandlats till Tess från skivbolaget, den lilla rollen jag ska spela. Och det känns väldigt, väldigt roligt. Jag är lite nervös faktiskt. Vad har du för scener då? Alltså, jag ska ta hand om en vän. Jag tar hand om Pernilla. Just det. Vad tänker du göra? Jag ska träffa Ruben och Nova. Och sen ska jag prata i telefon med Stefanie. Jag kommer just nu inte ihåg en annan replik, känns det som. Så att jag kommer ta upp papper precis innan, fräscha upp minnet och så hoppas att det bara sitter där i muskelminnet. Tess är väldigt stressad. Tess är alltid väldigt stressad. Så hon går med väldigt klapprande klackar och skyndsamma steg. Bråttom, bråttom, bråttom. Alltid bråttom. Det ser ut som jag rättar till snoppen. Ja, det är så här det känns alltså. Ja. Jag har inte varit på så mycket inspelningar. Och jag älskar den intensiteten som är att alla har sin uppgift. Alla vet precis vad de ska göra. Det är så jäkla tuff, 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 tuff. Speciellt på den här inspelningen som är i väldigt högt tempo. Tystnadsdagning, Pare. Varsågod. Camilla, när hon tar tag i dig, kan man på något sätt slänga sig ur den, ja. För det är inte så. Och jag då låter henne göra. Ja, perfekt. Men annars är det jättefint. Saker som man kan lära sig på en inspelningsplats rent praktiskt vad gäller att bli en bättre manusförfattare, det är att man får en större förståelse för sånt som till exempel vad är det som kostar, vad är det som är svårt att göra. Att filma i en skog på natten, då är det väldigt dyrt att belysa och så vidare och så vidare. Och sånt lär man sig genom att vara med på plats. Varsågoda! Tack så mycket! Jättefint, Olera. Jättefint det här. Camilla Läckberg är ju... Jag hoppas och tror att gänget som gör serien tycker att det är roligt när jag hälsar på. Tystnad ska teknisk repetition. Jag tror inte att jag gjorde bort mig allt för mycket. Och varsågoda. Enormt stolt över den här produktionen. Och vi visste ju inte alls om det fanns ett sug efter en såpa igen. Nu står vi här, spelar in säsong 3 och 4, och vi har en succé i ryggen. Alltså, det här är så roligt. Det här är så roligt.